Det är varmt igen. Solen lyser. Solen lyser och det är sommar. Sommar, sommar. Snart kommer det inte vara sommar mer. Snart kommer träden bli brinnande gula. Jag vill gå ut i sommaren. Jag går inte ut. Jag borde gå ut. Men jag har inget ärende. Jag borde gå ut utan ärende. Jag tycker inte om tvånget att gå ut. Men jag tycker heller inte om att känna hur dagarna flyter bort. Jag kanske borde gå ut. Jag vet inte. Jag går inte ut. Jag går inte ut. Men igår var jag ute. Och jag märkte att livet är rikt. Livet är rikt. Jag tittade på ett träd. Löven myllrade på något sätt. Vattnet på ån hade krusningar. Överallt såg det ut som rörelser. Varenda buske hade rörelser. Jag borde gå ut. Jag ser en video med örnar som dödar ekorrar, kaniner, rådjur. Det var inte min plan. Filmen kom upp i mitt flöde. Jag sitter framför datorn. Jag sitter framför datorn när jag kanske borde göra något annat. Jag vet inte. Det är verkligheten. Sommaren är en årstid som förbryllar. Sommaren är en årstid med krav. Sommaren är skön. Förra veckan var jag i en liknande situation. Det var en varm sommardag. Och jag märkte att jag inte gick ut. Klockan var 3 på eftermiddagen. Det kändes för sent att gå ut. Jag gick inte ut. För många timmar redan hade gått. Det var en ganska sjuk tanke. För jag bröt mot tanken sen. Och jag märkte att det var skönt ute. Jag satt under träden och läste. Jag märkte att träden var fulla av gröna löv. Jag märkte att löven rörde sig intensivt. Jag märkte att boken jag läste stod still. När jag tittade upp från boken kändes livet för rikt för mig.